Då man ska måla om eller renovera äldre hus kan det bli problem om man inte vet vilket pigment som används. Därför har Riksantikvarieämbetet utvecklat ett verktyg. Det kallar vi för kulturkulör. Men hur använder man kulturkulör, Stefan? Kulturkulör kan användas på tre sätt. Som guide till färgsättning med historiska pigment, till recept för färgblandningar och som nyckeln med den traditionella recept- och NCSB-teckningar. Som guide jämför man kulören på till exempel ett fönsterkarm med färgvippan. Och vänder man på färgvippan så får man fram en NCSB-teckning för kulören. För recept ser man vilken pigmentgrupp kulören tillhör och skannar in QR-koden med till exempel en smartphone. I telefonen får man då upp ett informationsblad om pigmentgruppen. Bladet är indelat i en allmän information om pigmentet samt hur man blandar en färg för att få rätt kulör. För varje pigment redovisas en exakt NCSB-teckning i faktabladet som är avrundad på färgvippans baksida. Dessutom får man information om hur pigmentet beter sig i färgcirkeln, det vill säga hur kulören förändras då man blandar in svart och vitt pigment. Dagens målare känner till NCSB-teckningar men ofta inte det fysiska receptet för traditionella pigment. Tack vare kulturkulör kan man översätta den här informationen så att olika yrken talar samma språk. Så nu är det bara för er att använda er av kulturkulör.